och välkommen till Svält White. Nu ska vi köra en liten Q&A på min kanal. Så ja, vi börjar helt enkelt då. Och som ni vet så skrev ni kommentarerna i förra videon. Där jag skrev att ni ska skriva frågorna i kommentarerna. Så ja, första frågan idag är Psykom HD. Han var med på förra Q&A också, men okej, han skriver igen. Kaffe eller te? Jag väljer nog faktiskt te där, för kaffe är inte det bästa, jag vet direkt. Om du var på strand på en öde ö och fick ta med dig tre saker, vad skulle du då vara? På en öde ö skulle jag ta med mig för det första en vattenkälla. Alltså som renar vattnet, jag tänkte att jag på en ö. Och det andra hade varit min data. Och det tredje hade nog varit... Alltså jag vet inte, det är jävligt svår fråga här. Man ska kunna överleva på allting också. Men ja, vad är din favoritmat? Min favoritmat är just nu är nog faktiskt typ, jag tror det är taco faktiskt. Taco är jävligt gott tycker jag. Så ja, jag tar tacos på den. McDonald's eller Burger King? Det tar jag Burger King, för Burger King är så jävla god pommes. Och det har man mer att välja på än McDonald's. Vilket landskap kommer du från? Jag kommer från Västergötland faktiskt. Det kanske man har på min dialekt, eller om jag ens har någon dialekt överhuvudtaget, jag vet inte. För det kanske låter väldigt annorlunda, men ja. Skåning eller smålänning? Jag skulle nog ha valt en smålänning i så fall, för jag tycker den dialekten är skönare. Än en skånings, eller en smålänning menar jag. Eller nej, okej, ja. Hur gammal är du? Alltså jag gillar att säga sådana frågor liksom. Såna privata, med privata frågor gillar jag inte att säga. Sorry, jag svarar tyvärr inte på den. Hur gammal är din hund? Jag ser att jag har en hund. Fan vad